men de kan ändå komma ännu närmare och putta på varandra. Och kan du ta det en gång till? Det här är ju jättebra. Så i luft så är molekylerna normalt långt från varandra. Och när de puttar på varandra så kommer det bara, de kommer kunna komma nära varandra och knuffa. De är normalt inte så nära varandra i luft. Men då blir det tydligare förtätningar i luft. Men i metall, det är inte lika tydligt för de sitter redan jättenära. Men de kommer fortfarande komma lite, lite närmare varandra och då kallar man det för en förtätning. När den här ljudvågen kommer igenom metallen till exempel. Ja. Kolla på tavlan. Har du gjort tvärtom? Oj, det är klart jag har. Jag ser det nu. Ibland ser det bra. Tack. Det är jättebra. Jag uppskattar det där. När jag gör saker så upptäcker jag ibland. Jag står och tänker på något så gör jag tvärtom. Tack. Självklart. Så det jag ritat här nu då är en molekyl här nu då som skickas iväg och det blir långt avstånd mellan varandra, puttas iväg, så blir det då kallat för tunning, längre avstånd, glest. Här krockar de ihop med varandra och då kallar vi det för förtätning, att de många tillsammans ihop. Och det är mycket tydligare i gaser som luft än i metaller. Då är det så jättesmå avstånd som de man kallar förtätningarna. De kommer närmare varandra men det är inte super, super stor skillnad mellan när de är lite längre från varandra. Inte jättestor skillnad. Och då beskriver vi ljud med frekvens. Vi kallar det för hertz. Hur många ljudvågor per sekund. Och är det låg frekvens så är det långa ljudvågor. Långa, tänk på vattenvågor. Långa vattenvågor. Är det hög frekvens så är det många ljudvågor här. Va? Många, många. Och sen hade vi det här med ljudstyrka. Vi kan ju viska så här. Det blir väldigt lågt. Alltså svagt ljud. Men jag kan skrika också. Och då blir det väldigt, väldigt starkt ljud, eller hur? Så det är skillnad. Och det, när vi beskriver det så beskriver vi med att vågtopparna har olika höjd. Så det sista, när du skrek, då var det, blev det en hög vågtopp och några höll nästan på att kissa på sig. Sen har vi en svag vågtopp, det är när jag viskar istället, det är mycket behagligt. Ja. Sen kommer jag inte ihåg om jag berättade det, men det var en man på YouTube som jag såg, han påstods kunna sjunga under hörbart, att han hade så låg frekvens så att mänskliga örat kunde knappt uppfatta den här sjön. Vadå, under 20 hertz eller? Och då skrev de, vänta ska vi se här. Nu sa Saga någonting. Ja men under 20 hertz kan inte vi höra. Och då stod det i filmen så här. Han kan sjunga på 40 hertz, frekvensen 40 hertz. Men alltså då kanske han inte säger någonting. Och då är min fråga till dig. Kan vi höra 40 hertz? Nej. Ja. Jo. Ja, vi kan höra 40 hertz. Det kan man. Så det de påstår i filmen är fel. Vi kan höra, för att hans frekvensområde var alltså 40 hertz. Och vi kan höra ner till 20. Så det stämmer inte det som stod i film, vad som var med i filmen. Vi kan höra det han sjunger. Han är så... alltså jag kommer inte ens ner så lågt, men ja, jag tyckte inte rätt så snyggt så där. Det lät mest som han brummade, men okej. Han var tydligen rätt känd av en amerikansk sångare. Det här tillsammans, förtunningar, förtätningar, frekvens och styrka, det kallar vi för ljudvågor. Ljudvågen kan ha en viss frekvens, en viss styrka, det förtunnas och förtätas. Och det är det vi kallar för ljudvåg då. Och det är en rörelse vi beskriver. Det är inte så att det kommer en molekyl här som far en dit bort till väggen där borta. Utan den puttar på en annan molekyl, så puttar på nästa, så puttar på nästa, så puttar på nästa, så puttar på nästa, puttar, puttar, puttar. Och här kanske en reflekteras, eller hur? Och då kan vi få ett eko. Eller så kan den faktiskt, som det stod i boken, det ord gillar inte jag, sugs upp. Vi ska använda ett annat ord. Jag vet att några har använt det, men då tycker jag det är okej om man använder det ordet samtidigt som man använder det andra ordet. Sack. Man kan säga absorberas. Nu har du kommit in på ett ord som inte vi har nämnt. Absorberas eller dämpas. Absorberas är också ett riktigt ord. Det betyder att ljudvågor kommer hit och sen är det så att
när den ska studsa tillbaka så får den inte tillräckligt mycket energi att puttas tillbaka. Och då kallar man det för att det dämpas. För materialet här är så. Till exempel så kanske det är en massa diskborstar som hänger över väggen och dämpar då den här ljudvågen. Det reflekteras inte så bra. Mm. Du ska få tillbaka. Så, kan du förstå det här? Så har vi har du liksom, det här är modellen av ljud. Och använda de här orden. Ljudkälla, vibrationer, medium, man ska inte det. Medium är jätteviktigt. Det finns bara tre olika slags medium. Eller former, faser, gas, vätska och fast. Puttar, det puttas, vibrationerna puttar på molekylerna eller atomerna beroende på vilket är vilken. Vad vi pratar om, järnvägsräls, där är det bara enskilda atomer som sitter vid varandra som tyska soldater i fina led. Och är det då molekyler så är det oftast luft vi pratar om. Vätskor är ju molekyler också som är vattenmolekyler. Och ljudvåg består av förtunningar och förtätningar. Vi beskriver med frekvens och ljudstyrka. Mm. Jag kommer dela ut nu en checklista som du tittar igenom när du kollar på frågorna du har besvarat. De här skriva frågorna. Vill man ha feedback på hur många frågor man lyckades med på den här plickers uppgiften så kan man komma till mig. Så kan vi gå igenom det. Om man vet hur man går. Ja, jag tror jag gick väl igenom det direkt. Jag sa vilka som var rätt och fel i alla fall. Så nu ska du få titta igenom det skriftliga delen. Och det är så att man inte skriver så mycket så får man skriva lite extra här. Tack så mycket. Så. Peter, kan du dela ut resten? Kan man stänga av, va? Är det grupparbete? Ja, nu är det enskilt arbete. Så nu behöver man inte ha någon...